Nu ska vi titta på vilken sluttemperatur man får om man blandar vatten av olika temperatur. Och då kan vi tänka oss att vi har 300 gram vatten som har temperaturen 50 grader, som blandas med 200 gram vatten som har temperaturen 10 grader. Vilken blir i så fall sluttemperaturen om vi häller ihop det? Och det första vi kan göra då är att lyfta ut den information vi har i texten och sedan rita en bild. I det här fallet kan vi tänka oss nu att vi häller de här mängderna vatten i en ny behållare. En ganska stor behållare. Och så överdriver jag lite grann här nu, storleken. Och då tänker jag mig först att jag häller i det där vattnet som då hamnar här längst ner. Och så antecknar jag, så kallar jag den här mängden vatten för M2 som då har massan 0,2 kilo. Rör om det till kilogram. Och temperaturen för det här vattnet som jag häller i först då, T2, är 10 grader Celsius. Sen häller jag i det här vattnet ovanpå. Och de kommer ju naturligtvis att blanda sig direkt. Men jag tänker mig att de lägger sig i två lager på det här sättet. Och det där vattnet har massan M1 då, som är 0,3 kilo. Och temperaturen hos det där vattnet är 50 grader Celsius. Vi har alltså M1 här och T1 där och M2 och T2. Eftersom det här vattnet nu har en större inre energi än det här vattnet så kommer vi direkt få en energiöverföring som jag representerar med en pil nu. Från vattnet här uppe till vattnet här nere. Det där är alltså en energiöverföring. Och den här energiöverföringen kallar jag för E. Och den där energin som transporteras från det här vattnet därifrån till dit är det som vi kallar för värme. Så värme, det är energi i transport, kan vi säga. Och då är det så här att om ingen energi utväxlas med omgivningen, det vill säga ingenting försvinner ut, så kommer det varma vattnet här att avge precis lika mycket energi som det kalla upptar. Och då kan jag tänka mig att om energin som det varma vattnet här avger, om jag kallar det för E1, och den energi som det kalla vattnet upptar är lika med E2, så kommer det i så fall, om vi inte får någon utväxling med omgivningen, så kommer E1 att vara lika med E2. Där dessutom så kan vi beräkna energin som både avgetts och upptagits, så de är lika stora. Och det har vi sett tidigare att det får vi som C, som var den specifika värmekapaciteten, multiplicerat med massan, multiplicerat med temperaturändringen. Och i vårat fall så är den specifika värmekapaciteten som är vatten här 4,19 kilojoule per kilo och grad. Det vill säga den mängden vatten som krävs för att värma 1 kilo vatten, 1 grad, det är 4,19 kilojoule. Men om E1 var av energin som avges och E2 och energin som upptas, och de där två är lika med varandra, så kan vi utnyttja det här nu. Där E1, jag skriver det igen, lika med E2, i så fall måste vara lika med, och då tar jag E1 nu och så utnyttjar jag det här sambandet. C är ju vatten för båda, så vi får samma C multiplicerat med M1 som kommer härifrån, multiplicerat med den temperaturändring som vi får på det där varma vattnet, som vi nu kallar för delta T1. Det måste vara lika med C gånger M2 multiplicerat med den temperaturändring som det kalla vattnet kommer att få. Men då ser vi flera saker. Vi måste ha tag på de här temperaturändringarna. Och ett sätt att visa vad som händer, det är att rita en termometer.
tänker mig att det här är en termometer. Och så säger jag att om jag sticker ner den här termometern i blandningen där så kommer den att visa blandningens sluttemperatur. Som jag nu kallar för TS. Som är blandningens sluttemperatur. Men den här sluttemperaturen bör ju vara någonstans mellan 50 grader och 10 grader. Vilket innebär att det där vattnet, som var det varma vattnet, hade en högre temperatur från början än sluttemperaturen. Så T1 måste vara större än sluttemperaturen. Och den var ju 50 grader. Och då ser vi på den här sidan här borta att temperaturskillnaden däremellan, det vill säga delta T1, kan representeras på det där sättet. Samtidigt som temperaturen hos det kalla vattnet från början, som vi kallade för T2, som var 10 grader Celsius, måste ha varit lägre än sluttemperaturen som blandningen får. Och då ser vi att temperaturändringen T2 kan representeras på det här sättet. Och utifrån den här bilden kan vi nu ställa upp vad som gäller för dels, vi skriver temperaturändringar. Dels delta T1 och dels delta T2. Tittar vi på först delta T1 så får vi ju det som temperaturen där uppe. Och delta T1 är ju skillnaden mellan T1 och TS. Och då kan vi ta temperaturen vattnet hade från början, det varma vattnet. Minus sluttemperaturen. Och på det sättet får vi temperaturskillnaden mellan vattnet från början och sluttemperaturen. Medan för T2 blir det tvärtom. Sluttemperaturen där är längre upp än vad T2 är. Men tar vi bort T2, alltså temperaturen där, så får vi också skillnaden i temperaturen. Det vill säga temperaturändringen som det kalla vattnet kommer att uppvisa. Och då kan vi sätta in det, de här två sambanden i det här sambandet, där vi också ser nu att konstanten C kan förkortas. Men fortsätter vi på det här nu så ser vi att M1 gånger delta T1, som är det här, då ersätter jag delta T1 med T1 minus TS, måste vara lika med M2 gånger. Och så har vi TS minus T1. Och då får vi en ekvation där vi faktiskt har det vi söker, nämligen sluttemperaturen. Och det är också den enda okända variabeln eftersom vi har M1, vi har T1, vi har M2 och vi har T2 ska vi ha där. Kommer därifrån. Och ur det här kan vi då lösa ut sluttemperaturen. Rent algebraiskt får ni pröva det själv, men sluttemperaturen, om vi löser ut ur det här sambandet, blir då M1 gånger T1, som kommer från att jag multiplicerar M1 i den första parentesen, plus M2 gånger T2, där jag multiplicerat in T2 där, och så dividerat med M1 plus M2. Och sätter jag in alla värden här på M1 som är 0,3 kilo. Multiplicerat med T1 som var 50 grader Celsius. Plus M2 som är 0,2 kilo. Multiplicerat med T2 som är 10. Dividerat med M1 plus M2. Kommer att ge oss en sluttemperatur som nu beräknar den till 34 grader Celsius. Så den här blandningen, när vi blandar ihop de här två mängderna vatten av olika massa och olika temperatur, kommer att bli 34 grader Celsius. Och hemligheten ligger i att den energi som avges av det varma vattnet upptas av det kalla vattnet. Om vi inte får några energiförluster förstås. Och att vi vet att hur vi beräknar den energi som krävs för att värma och också den energi som
avges genom att det är lika med C gånger M gånger för temperaturändringen. Och CV där, det är det för vatten då.